på Källabacken har jag min vän. Vacker är han, fin är han, glad är han när han dansar. Vacker är han, fin är han, glad är han när han dansar. Oh, that was a tribute to men, actually. Yeah. How fine he is, how fine he dances, how pretty he is. Källarbacken. That's better than zero. I didn't hear any hoon, I only heard a han. Men den enda kan man säga också. Only. Okay, here's to the women now. Oh, this is for the women? Vackraste flickor här. Oh, vackra.